själv. De som har suttit på och har seglat, de blir mestadels med de frälsta. Och som jag brukar säga, med våra rådande förhållanden här på Kyrkviken, borde egentligen varenda i Arvika ha en isjakt. Men då blev det ganska snabbt tätt här. Men isjakten, det är enbart flygningen är häftigare. Det finns inga svårigheter, för man kan kliva av om någonting går snett i början. Då riktar man jakten och sen försöker man tills man kommer till den punkt att allting fungerar. Och så lär man sig. Det är mycket enkelt. Nu börjar det blåsa. Hur många utövare finns det i Arvika som är i verksamheten? Ja, vi är väl här i Arvika grupp, vad säger du Allan? Grupp 10 ungefär. Och sen har vi några i Högerhult. Och sen har vi några i Karlstad som brukar komma hit ibland. Och de kommer också långa vägar från Stockholm. Kyrkviken är stor, det finns plats och fler. Ja, det är det. Och Kyrkviken är en pärla. Det är trygga isar egentligen. Om inte några konstiga väderlek förstör någonting. Men annars kan vi vara glada att vi har Kyrkviken.